händer det grejer. Vi är på väg till, vi ska träffa Theodor, 3 år gammal, som sitter och kör grävmaskin. Jag tyckte det såg väldigt kul ut i alla fall. Så vi ska snacka lite med honom. Höra vad han ska bli när han blir stor. Jag har ju mina gissningar. Är det du som är Theodor? Och jag har sett att du är jätteduktig på att köra grävmaskin. Är det så? Hur länge har du kört grävmaskin då? Länge. Hur länge då? Sen det var så här liten? Har du kört fler än den här? Eller har du bara kört den här? Pappa, jag sitter i din knä och så stora grävgräv. Ja, det har jag. Har du kört en stor grävmaskin också? Men du tycker den här är bättre? Okej. Vad brukar du göra med den här maskinen då? Så ja. Jaha. Hur gör du när du kör framåt då? För du når ju inte dit. Jag brukar så. Ja, du kör med händerna. Har du lust att visa lite när du kör då? Ja. Ska vi lasta av den här då? Och köra lite i gruset istället? Och jag går öppna. Ja, just det. Där öppnar man. Vad gör man sen då? Och sen har jag som en lag. Ja, man tar av dem, ja. Precis. Så. Så. Men du, det här har du gjort flera gånger, va? Du vet ju precis. Nu har jag ritat lite här. Och så gör vi så här, vi kan göra ett kryss här. Då tänker jag att men jag tänker att du kör grävmaskinen ju. Så kan jag vara den som står utanför med spaden. Så vill jag ha lite grus här på det krysset. Alltså det är det bästa jag har sett. Han körde av den själv. Utan jag tänkte att han skulle ha hjälp det. Nej. Det är inte första gången han sitter och kör den här. Ja, vi tar en till. Lite mera. Kan du platta till det lite mer? Tycker du att det är roligast att bygga eller att gräva? Jag tycker att det är kul att gräva. Ja. Brukar du gräva djupa hål då? Ja. Djupa hål. Vad brukar du göra mer då med grävmaskinen? Då brukar jag lägga rör. Jag lägger ner rör i gropen? Ja. Okej. Och sen lägger jag ner en massa sand och sen lägger jag till. Jaha. Men du, vad säger dina kompisar då när de vet att du kör en sån här riktig grävmaskin? De säger att jag är bra på saker. Ja. Blir de avundsjuka då, tror du? Nej. Men du, vad ska du jobba med när du blir stor då? Men min pappa och min far och min mamma. Men vad ska du göra då på jobbet? När jag blir stor, Ja. så har jag gräv. Ska du köra större grävmaskin då? Ja. Ja, okej. Vilken färg ska det vara på den då? Men du, varför började du köra grävmaskin då? Kolla. Ja. Oj. Men hur gammal var du då när du började med det? Då var jag 3 år. Var du 3 år då? Hur gammal är du nu då? 3. Är du 3 nu? Och jag har tagit någon annan skopa. Ska vi ta en annan skopa nu? Ja. Vilken skopa ska du ha då? Den. Den här? Mellanskopan. Ja, mittemellan skopan. Så det där som han gör nu, det är inte bara. Det är ganska svårt att kroka på den där.
Vad ska du göra med den smala skopan nu då? Ska du gräva med den också? Ja. Hur djupt hål ska du gräva egentligen? Hur djupt då? Okej. Har du grävt ner ett helt rör här nu? Vad ska det vara i det röret då, tror du? Hört sig någonting? Jag lagt ett stort hål. Ja, och så har du bytt skopa igen. Vilken skopa tycker du är roligast då? Den. Är alla roligast? Okej. Vad ska du göra nu då? Ska du köra mer nu? Ja. Vad ska du göra då? Då går jag ner i det laget. Jaha, ska du gräva ner det ännu mer? Ja. Okej. Då tittar jag lite då. Du jobbar ju med att köra grävmaskinen. Ja. Och jag gissar att han fick följa med dig rätt tidigt och sitta i knät liksom och spaka. Ja, alltså vi har byggt mycket hemma. Vi höll på att bygga ett attefallshus under tiden som han föddes. Ja, just det. Men alltså när kände du att nu har han så pass bra koll att han kan sitta och köra själv? Det var nog i vintras. Ja. Alltså, då var vi hos farfar och han har också grävmaskinsfirma. Ja. Så hade han en grävmaskin hemma på landet. Ja. Och då var det med en öppen hytt. Ja, just det. Och då stod vi utanför och kunde sitta och köra själv. Men när han är 18 då har han 15 års kompetens. Ja. Och då behöver inte han liksom tänka så mycket. Då kan han plugga till vad han vill. Precis, exakt. Så när han är 15 kan han börja jobba. Men vad blir, det här är ju en strax under 2 tons maskin. Vad blir nästa då, tror du, som han kommer ta sig an och köra? Jag har ju en 9-tons grävare som han också, det är ju samma typ. Men det är den här tycker är roligast? Eller? det är nog jag som tycker att det är roligast. Okay. Det kan bli så dyrt annars. För lång räckvidd. Men hur ofta kör han då? Han kör så ofta han får chansen. Ja. Har jag grävan hemma och någon liten höga, då får han väl ut och peta lite. Ja. Men det är perfekt. Kan du stå med krattan och så är det bara att peka vart du vill ha gruset. Det var lite så det var. Ja. Har du kört färdigt nu, Theodor? Nej, vad ska du göra mer då? Jag går gräva lite mer. Ja, du ska gräva ner röret ännu lite mera. Han har inte tid med mig mer. Han håller på och fortsätter. Han ska lägga igen där röret. Jag tror framtiden är väl hyfsat säkrad för Theodor i alla fall. Jag tror inte vi behöver fundera så mycket mer vad han ska bli när han blir stor. Nu är det låst. Ska jag hjälpa dig med den? Tror du att den är tung? Ska vi ta i tillsammans? 1, 2 och 3! High five! Snyggt jobbat! Ska vi vinka till dem där nu då? Och säga hej då?
Hej då! Men du Theodor, det var jättekul att få titta på när du körde lite med din grävare. Jag tycker du var väldigt duktig. Han lastade av själv, bytte skopor, lastade på. Jag är 3 år gammal. Och det är ju som Dennis, pappan sa, alltså han har ju kört en hel del. För att han ska känna sig så pass trygg och låta Theodor sitta och spaka själv. För det är ju liksom inte bara. Men nej, det märks att han har koll liksom. Och som sagt, det är väl ingen frågetecken vad Theodor kommer jobba med när han blir gammal. Eller blir vuxen. Han är ju färdigutbildad när han fyller 18 i princip. Nej, det där var kul. Lite speciellt avsnitt, men jag hoppas ni tyckte det var roligt. Prenumerera gärna på kanalen så får ni kommentera vad vi ska hitta på nästa gång. Nu bränner vi hemåt, eller hur? Det tycker jag.